trevligt. Man träffar andra personer, man utbyter kontakter, man arbetar tillsammans. Så man har olika arbetsuppgifter här då. Min roll är att jag ska vara en hjälpande hand här på Odlingsberg. Stötta i de sysslorna som de gör här. De har en dagplanering som de tittar på när de kommer på morgonen. Och då går vi igenom vad de ska göra under dagen. Vissa behöver mer stöd än andra. Och därav att vi är ganska mycket personal. Och då kan vi göra mycket aktiviteter. Mycket gruppaktiviteter tillsammans. Krattar, vi klipper gräs, vi planterar, vi grillar korv, vi cyklar, vi går promenader. Bara att vara tillsammans som en stor grupp. Man möts av vänlighet och mycket. Då. Och sen sitta och ha lite maja, då. Lite saft och lite kex. Då, så trevligt då, det är mycket. Man lär sig mycket här då, och utvecklas också samtidigt. Då. Vi försöker göra saker tillsammans och det är väldigt uppskattat av de deltagarna som är här.